Det är kul att spela fotboll, tycker du? Nej, men framförallt det här att få nya kompisar och så få träffa alla lagen och bara det är en fin dag så. Det är kul att spela och träffa kompisar och umgås med dem och så här. Ja, har du laddat länge för den här dagen? Ja, jag laddade sen i morse. Ekängens IP. Under en augustidag en plats för spel i Svealandsseriens tredje omgång. Bland lagen Rom Fortuna United med bland andra Erik Sörengård, en spelare med sinne för mål. Och Fagersta Södra Flyers med Sara Johansson, även kallad laget Kämpe. Fagersta har inte som van att vinna men har precis som alla andra lag väldigt roligt. Och just den här dagen inleder man faktiskt med 3 poäng men på grund av VO. Motståndarna Sandviken lyckades inte få ihop ett lag. Mattias, kom här på kanten! Det betyder att lagen spelar 3 matcher på 2x15 minuter. Fagersta ställs mot IK Sätra i den första matchen och det blir en av säsongens bästa då man endast förlorar med 1-0. Bra jobb allihopa! Fan vad bra jobb! Det här tror jag är den bästa hittills idag. För att jag fick ju ett slag, men så, det är sånt man får ta. Det är bara att bita ihop och fortsätta och inte låtsas som. Man ska inte ta det så hårt. Man ska bara se att det är roligt. I Rom Fortuna har Erik hittat nätet precis som väntat. Och taktiken är enkel. Ja, det är väl det här att vi måste lära oss att passa mycket och ja, hitta skotten och göra mål. Det är en match kvar. Vad tror du om den? Ja, det gäller ju det här i andra perioden nu att vi passar och hittar ett spel och gör mer mål. Under en dag med underhållande fotboll blir man smittad av framförallt glädje, men även hjälpsamhet och vänskap mot varandra där man ger beröm även för det lilla. Bra skott, Metso! Bra jobb, Kalle! De här människorna som är så fantastiskt spontana och öppna och ärliga. Jag behöver aldrig motivera dem, utan det är fullt ös varenda träning, varenda match. Det här har blivit min energikick. När vi har träning så är det är som att tanka energi. Alltså det är ju ren glädje. Så är det. Bland åskådare och glada tillrop hittar vi bland andra Kerstin En, vars stiftelse valt att bistå ekonomiskt till sporten. Stiftelsen bidrar till olika idrotter och då är parafotbollen en viktig del och framförallt då ungdomsidrott och paraidrott. Jag tror det finns en enorm utveckling och hoppas då att stiftelsen och andra kan vara med och bidra att hjälpa den här idrotten framåt. Parasportfotboll är en av 18 idrotter som organiseras av Parasportförbundet. Men för att fotbollsverksamheten ska fortsätta att växa är målsättningen att Svenska fotbollförbundet tar över. Jag tror att det kan bli bra på många sätt och vis. Framförallt så tror jag att man kan få fler spelare. Man kan utveckla utbildningsverksamheten. Vi har idag inte särskilt mycket utbildningsverksamhet. Många av dem som är med och spelar både och även ledare, så jag tror jag känner en större identitet med egentligen en fotbollsförening. Och många finns ju redan idag inom en fotbollsförening. Så det blir liksom mer naturligt på det sättet. Alltså Parasport Sverige har ju ett antal idrotter i sin verksamhet. Och jag har förståelse för att de inte kan prioritera en viss idrott framför andra. Och det gör ju att begränsade resurser leder till att man inte kan fokusera på en viss idrott som fotboll. Med parasport fotboll i vår verksamhet så har vi möjligheter att med befintlig organisationsstruktur, med de resurser vi har och den här kompetensförstärkningen att fokusera på fotbollen. Och därigenom så tror jag att vi kommer att öka den här verksamheten ganska drastiskt. Tränare Leif Westberg anser också att det är viktigt med utbildning för ledarna, men hoppas även att Svenska fotbollförbundet når ut till fler föreningar med det budskap som har redan slagit fast i Fagersta. Alla ska få vara med, oavsett handikapp så får de vara med i vårt lag. Vi har en kille som tyvärr inte är här idag, som kör med permobil på planen. Vi har 4 spelare normalt som behöver ledsagning på planen. Jag hoppas
att de andra föreningarna ser oss och också tar efter att alla kan vara med. Efter att Rom Fortuna vunnit över Fagersta med 6-3 är det dags att möta IK Sätra i den tredje och sista matchen. Det märks att det har varit en ganska lång dag och Rom Fortuna orkar inte riktigt. Det blir förlust, men vad gör det? Erik är glad och har gjort mål som vanligt. Det var sista matchen för idag, Erik. Hur kändes det där då? Sen skönt att göra två mål. Så nu är man glad. Nej, men det var ju som jag sa, vi tryckte på där och fick upppassningsspelet. Har det varit en bra dag samma? Jättekul att spela och träffa andra spelare. För Fagersta kunde dagen inte ha slutat bättre. Fagersta lyckas efter en spännande match spela oavgjort mot ESK Puls 3-3 och Sara assisterar snyggt till ett av målen. Snygg framspelning, Sara. Fantastiskt. Alltså, jag trodde inte att det var sant. Alltså, det känns jättebra det här och att vi lyckades få till det och oavgjort är ju inte helt fel det heller. Men det blev 3-3 och du passar fram snyggt till ett mål till Kalle där. Ja, fast när jag gör sådana där passningar och sådär, alltså jag tror fortfarande inte när jag gör det att det är sant. För jag tror liksom att det ska komma till motståndarlaget. Hur har dagen varit sammanfattningsvis tycker du? Jättebra, fint väder och inte för varmt, inte för kallt och inte för blåsigt. När kommer du spela fotboll igen? Ja, vi har träning i övermorgon. Orkar ni med det efter det här då? Ja, vad annars? Man ska bita ihop och kämpa.